from? From Sweden. Sweden, yes. Very good. I'll make you the beauty picture together. Come on. One, two, smile. Good one. Vi her fordi Thomas jobber så jævlig mye. Så nå får han 5 dager til å bare fokusere på sin familie. Ni är såna jäkla krafter. Är det safe? Ja, ja, ja. De vet vad de gör. Pappa! Vad är ingen fara. Pappa! Det där är kontrollerat. Pappa! Harry, Harry, Harry. Det är lugnt. Det är lugnt. It was quite shocking. Everyone is fine. They know what they're doing. And he got so scared that he ran away from the table. What? Jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. Han sa att du skulle vinna så att du kunde gå tillbaka och grabba den upp. Prøv å skrike litt. Ah! Du gråter jo ikke på riktig. Hva er det kanskje en til? Men du, herregud. Ebba, Ebba, Ebba. För du kanske också hade sprungit och lämnat dina barn.